I den här uppgiften så ska jag bestämma bokstaven a. Och jag vet att integralen från 0 till pi fjärdedelar av det här ska vara lika med 2 tredjedelar. Så det jag gör, det är att jag tar och integrerar det här då mellan 0 och pi fjärdedelar och sätter sedan det då lika med 2 tredjedelar. Så jag kan titta lite grann på vänsterledet. Så hade jag då från 0 till pi fjärdedelar av a sin 2x dx. Det här är detsamma som då. Jag kan skriva lika med det här. Tar fram en primitiv funktion på a sin 2x där a är en konstant. Om jag har någonting och deriverar så ska jag komma till sinus så måste jag ha cos. Så en primitiv funktion till sinus, det måste vara minus cos. Så att jag har alltså minus a cos. Två stycken x här. Men när jag deriverar då cosinus 2x så får jag minus sinus 2x. Och det där minustecknet gör att det blir ett plustecken där. Men sen har jag då den inre funktionen 2x som jag också måste derivera. Och här så har jag ingenting. Så jag tar och delar med 2 här. Sådär. Så. Från 0 till pi fjärdedelar. Det här då är detsamma som minus a genom 2 cosinus 2 multiplicerat med pi fjärdedelar. Det är detsamma som pi halva. Sådär. Och så sen har jag subtraherat med. Tar jag minus a cos 2 multiplicerat med 0 är 0 genom 2. Så. Lika med. Cosinus pi halva, det här är lika med 0. Sådär. Cosinus 0, det här är lika med 1. Så hela den här första delen, den försvinner. Så jag får minus minus här, så det blir a. Minus minus a multiplicerat med 1, det är a delat med 2. Så det är a halva. Så. Så jag vet då att vänsterledet är detsamma som a halva. Så eftersom att vänsterledet är lika med högerledet, då måste a halva vara lika med 2 tredjedelar. Multiplicera med 2 på båda sidor så får jag att a är lika med 4 tredjedelar. Så svar a är lika med 4 tredjedelar.